Don't be a fool, don't be a fool.
greps 60 vänsteraktivister misstänkta för våldsamt upplopp. Startsignalen till bråket varnar en lastbil med stenar, flaskor, påkar och slangbomber dundrade in i centrum. Radikal media, vår kyrka! Radikal media, vår kyrka!
och låsta dörrar. Pågår en kamp du inte ser. Dina medmänniskor kämpar emot systemets värsta tortyr av folket. Frihetsberövandet. ABC! Kamp inifrån murarna! ABC! Kamp utifrån murarna! ABC! Solidaritet med kamrater! Slagar på utsatta för tortyr! Alternativt, samhälle är grunden för friheten.